Vid Vitemölla strandpensionat, nästan hela seklet har det dukats fram och bäddats sängar här. Men nu har det chanserade panget sett sina sista gäster packa och dra. Helt spårlöst går nu inte huset ur tiden. Författaren Claes Östergren, som nu för tiden lever och skriver här på byn, låter höstens roman utspela sig här. Det är klart att det är roligare att låta en historia utspelas här än på någon sån där SO Motorhotell. Ja, jag är inget fel på det förresten. Det har jag haft tankar på också. Men det är en viss patin över det här stället som jag tror även gäller de här personerna som jag skildrar. De passar väldigt bra här. Tiden är sent 80-tal. Några lagom professionella mäklare tar in på pensionatet att köpa upp gårdar i trakten. Gårdar som så småningom ska bli rentabla flyktinganläggningar. Men även om handelsmän och partisaner på ett plan är en farsartad skröna i mäkleribranschen, så är det ändå huvudpersonen Dan Holtens mest privata förehavanden som på allvar fångar läsaren. Det är ju en rätt svag person på sätt och vis. Han är rätt lätt. Han har lätt att bli indragen i saker och ting. Och boken är ju skriven egentligen alldeles helt på hans villkor. Han är ju med hela tiden i varenda scen. Men han är inte någon särskilt dominant person. Han kan ju komma in i ett rum utan att det påverkar atmosfären direkt. Så att han kan bli utsatt för nästan vad som helst. Det är väl en person som ligger närmare mig i som gestalt än den förra gubben. Det var som om en motor stod på någonstans utan att han visste var, och han kände sig tvungen att leta upp den och slå av den för att få lugn och ro i kroppen. Den stod och dunkade, och det enda som just nu fanns till buds var en kall öl som snart skulle bli varm om man inte drack upp den. Ovisshet kan mala som en maskin och hämta sitt bränsle ur andra tillstånd. Länsa förråd av hunger, medlidande och lust. Den tuggar i sig allting tills ingenting återstår. Bara den som lärt sig leva med ovisshet som ett villkor bland alla andra kan hålla den i schack. We're sailing in a strange boat, heading for a strange shore. We're sailing in a strange boat. Jag vill skriva i ett tillstånd där man öppnar allting, va? Åtminstone för sig själv. Sen får man stryka bort det som är för kletigt privat. Och jag tycker inte att det här är någon särskilt privat historia på det sättet. Det finns element, och det som jag sa tidigare, att jag har svårt att sätta igång och fabulera om marsmänniskor och sånt, va? Utan jag vill veta vad jag håller på med, helt enkelt. Jag vill veta precis hur den här hjälten, eller hjältinnan, eller vad det nu är, hur det känns när de gör den här grejen. Och det gör ju att kanske ämnesområdena och miljöer och allting sånt blir lite begränsat. Det är en risk man får ta. Och så får man väl då röra på sig lite mer. Holten gick ut på piren där båten låg. Han ryckte lite i förtöjningarna, mest för att ha någonting att göra. Han borde ha gått ner i ruffen och lagt sig för natten. Han kunde ha vaknat upp dagen efter och känt sig frisk och stark. Och haft något oprövat framför sig. Han hade räddat många sömnlösa nätter i den där ruffen. På den tiden då han själv varit den som suttit på barer och försökt klargöra för andra hur saker och ting låg till. Hur det är när man inte kan gå hem. Den där upptäckten många gjort. Men som var och en måste få inbilla sig vara den första att göra. Och jag tror att det är så att de här senaste sakerna jag har gjort, de har varit klara här uppe innan jag börjat skriva. Och det gjorde jag inte för 10 år sedan. Då gick jag lös på entusiasmen, va? Sen fick man se vad det var man hade för något. Idag så vill jag ha helt klart för mig. Och jag vill helst, så att säga, garantera, ha någon egen en sorts hedersmyntfot att åtminstone det känslomässiga innehållet i varje scen kan jag garantera på något sätt. Hur mycket tänker du på dramatiken? Jag tycker också att dina böcker dramatiseras mer och mer. Och för mig är det här till exempel, det här är ett utmärkt filmmanus. Det är, ja, det är den dramaturgiska, ja, det är märkligt att du säger det, för att jag tycker att det
Jag tänker i tablåer. Och det kommer jag ihåg, Ivar Lo-Johansson har ju sagt många gånger att han, även han har tänkt alltid i tablåer, bilder. Vi ser det klart för sig. Och det gör jag mer och mer också, men samtidigt så skiter jag ju i anekdoten och berättelsen mer och mer, tycker jag. Här hade jag nästan, den anekdot som finns i den här boken, den har jag nu redogjort för. Det är den här utomordentligt fåniga skämtbiten i en bok som inte är egentligen ett dugg rolig, va? Det finns skämt och burleskerier, men det är ju en ganska otäck historia. Men jag menar, du har förmodligen rätt i det, att ju mer jag struntar i berättelsen, desto mer berättelse blir det. Va? Det är mycket möjligt att det är så. Jag är uppvuxen i ett hem där det lästes mycket. Miljön, gatans språk var ju inte alls litterärt. Det var ju tvåstaviga ord, och var det trestaviga, då åker man på en propp, va? För då skulle man snobba på något vis. Och för mig handlar det fortfarande om att lära mer och mer och mer, va? Jag tror aldrig man behärskar sitt språk till 100%. Holten tände en cigarett och stod kvar i glipan i dörren. Han blåste ut röken på verandan. Han fick för sig att det pågick någonting där i byn som han inte visste om, vilket det självfallet gjorde. Men tanken på att det på något sätt inbegrep honom själv gjorde lugnet och stillheten påfrestande. Till och med den som stod längst ut på pyren och nu balanserade på en pollare föreföll alldeles orörlig, förstenad av lugnet i en by som hämtar andan. Med jämna mellanrum har Claes Östergren beskyllts för att försöka skriva som de stora grabbarna, och då har man tänkt på föregångare som Hemingway och Conrad. Den kritiken har självklart irriterat honom. Ja, jag vet inte om jag begriper det, eller om jag ska spela dum, eller vad ska jag säga om saken. Jag kan endast säga det, att det vore väl tragiskt om man skulle skriva som de små grabbarna då. Det kan väl inte bli speciellt bra. Det heller. För det finns ju, man skriver ju trots allt allting i, på något vis i relation till det som har skrivits tidigare. Och om man kan lämna någon enstaka titel som håller, åtminstone bland de 5000 bästa svenska böckerna, så får man väl vara nöjd. We're living in a strange time, working for a strange goal.